17 antag att det finns x antal pojkar och y antal flickor på en skola. Då gäller att x plus y är lika med 652, x minus y är lika med 138. Hur många elever finns på det på skolan? Här ser ni redan hur många elever. Alltså pojkar och flickor tillsammans 652. I B, hur många flickor? Vi vill se. Så om vi har x är där med y är lika med 652. Och sen vi har x minus y är lika med 138. Om vi adderar den så får vi 2x bara. Det här blir 0. Y blir 0. Så har vi 0, 9 och 190. Dividerar vi med 2, dividerar vi med 2. Så har vi x är lika med 3. Har vi 19 där. 6 är 9, menar jag. Har vi 1 där. 395. Stycken som är pojkar. Så har vi x plus y är lika med 652. Så om vi subtraherar båda led med minus x. Förlåt, om vi subtraherar båda led med x så den här blir 0. Så har vi y är lika med 652 minus x. Och det är 652 minus 395. 652 subtraherar med 395 så har vi 3, nej, förlåt, 12, 7, 4, 14, 5 och sen det är 5, 257. Så har vi y är lika med 257 flickor. Finns det på skolan.